Och nästa person, det är Henry Spivak som är här. Han lever inte längre. Han föddes 1927 och dog 89. Han var med om en väldigt speciell omvändelse. Han jobbade som högstadielärare. Och så hade han en kompis som skulle flytta och som bad, kan inte du vara kattvakt åt min katt? Och Henry sa att nej, det, jag kan ingenting om katter, eller det, jag känner inget djur, det är nog inte jag. Men vännen stod på sig och Henry blev motvilligt kattvakt till en katt. Hur uttalas namnet, Henry? Savage. Savage. Det betyder vilden. Och Savage är med på porträttet här. Och kom att spela en väldigt stor roll i Henrys liv. För att han lärde känna Savage. Och de blev vänner och nära varandra. Och det här gjorde att Henry förstod saker som han inte hade förstått tidigare. Och han sa bland annat att den logiska fortsättningen på vad mitt liv handlar om är att kämpa för de svaga. Och se till att göra skillnad och rättvisa åt de små. Och väldigt nära där han bodde så fanns det ett ställe som utförde plågsamma försök på just katter. Vad var det för ställe? Naturvetenskapliga museet i New York. Det var i New York som han bodde. Så han satte igång en kampanj. En stor kampanj blev det som spred sig. Och många som ställde sig bakom. Och det fick mycket uppmärksamhet. 18 månader senare så la de ner försöken på katter. Men han la ju inte ner kampen. Utan han fortsatte jobba mot plågsamma djurförsök. Utnyttjande mot djur, och han gjorde jättestor skillnad i sitt liv tack vare mötet med katten. Och jag ska få läsa en dikt som heter Kattvakten. Och vilket versmått är den här, Johan? Ja, det är en sonett. Det är en sonett. Speciellt att få läsa en sonett till Henry Spivak och Savage. Ett samtal kom när han var mitt i livet. Han hade aldrig, trots sin långa strid mot kval och despoti, spilt någon tid på djur. Det syntes honom överdrivet. På kvällen, sedan vännen tagit klivet, en öppning någonstans, en sällsam frid. En mjukhet eller sång, han låg bredvid, en katt och sov, som om det vore skrivet. De fann varann, men han fann något mer. En livslång blindhet tycktes uppenbar. I vilden såg han alla andra djur. De utsatta som världen inte ser. Som världen glömt, han vann ett annat svar. Med öppna ögon tömma varje bur.